Allt fler kanadensare börjar bli beroende av RuneScape. RuneScape är ett normal single player online role-playing game. Och det går ut på att smeka sina fiender till döds och gå upp i level. Här kommer några tecken på att du är beroende av RuneScape. 1. Du går som de gör i spelet. 2. Du förväxlar folk i verkligheten med RuneScape-gubbar. 3. Du blir galen när dina kompisar vill sluta med RS. Ja. Kika mina nya items där, kolla. Fick dem igår. Det är ascoolt. Coolt. Ja. Men du Jens, att jag har tänkt på en sak. Ja, vadå? Att alltså jag måste sluta med RuneScape. Sa du att du tänkte? Jag ska sluta. Se om det där om du vågar. Jag ska sluta med det. Fyra. Du säger nej till alla som vill göra någonting med dig. Ja, hej, det är Jens. Hej, ska vi göra något eller? Nej. Varför? Nej, jag har karate idag. Men imorgon istället då? Nej, jag har sumo imorgon. Men va? I övermorgon då? Nej, uppdagen! Vem? Du tävlar om vad... Vem? Ursäkta. 5. Du tävlar om vem som klarar av att spela RS längst. Du gör RuneScape-filmer på din fritid. Du vet vad du ska göra? Ja. Okej, men... ja, du hör när det piper. Ja. Ja. Okej. Så. Ja, nu är ljudet avstängt, men det har börjat nu. Jag klipper bort så här där i början då. Så du kan börja nu. Ja. Ja, börja nu. Kör igång! Vadå då? Det är så jävla tråkigt! Och skit i allting!
måste sluta med Runes of Energy. Jag måste sluta med Runes of Energy.